Praise God. Prisad vare Gud. I want to thank God for this opportunity. Jag tackar Gud för den här möjligheten. And may God bless each and every one of you who is here today. Och Gud välsigna alla ni som är här ikväll. Our brother from Israel, Brother Laj, brought forth a message to us. Och vår broder från Israel, Lars, predikade igår ett budskap. A message which the Lord gave him for us. Ett budskap som han gav till oss. And the Lord told me that He sent him to Sweden as He sends Moses. Och Gud sa till Array att Lars har blivit sänd hit till Sverige på samma sätt som Gud skickade Moses till Egypten och farao. Moses was from his people, Moses var inte med sitt folk. and he was sent back to his people. Och sen, han var inte där först, men sen blev han skickad tillbaka till sitt eget folk. When Moses came back to Egypt, När Moses kom tillbaka till Egypten it seems as if he came back alone. så såg det ut som han kom tillbaka ensam. But God was with him. Men Gud var med honom. Our brother came yesterday with the Lord. Och vår broder igår, han kom med Gud. And I praise God for that. Jag tackar Gud för det. Today, this morning, when I was praying about this program, Och i morse när jag bad över det här mötet the Lord spoke to me about the revival which is already here. så talade Gud till mig om den här väckelsen som redan är här. He said the revival is here. Han säger att väckelsen är redan här. He said, but we have to learn how to flow with the revival. Vi måste bara lära oss hur vi ska flyta eller glida med. Go with the flow. And he spoke to me carefully on how to move with this revival. Och han berättade för mig hur vi ska göra för att vara med i den här rörelsen, väckelserörelsen. Many have spoken about revival. För det är många som har pratat om väckelse. Many waited for this revival. Många har väntat på den här väckelsen. Many have prayed earnestly for this revival. Många har bett väldigt länge för den här väckelsen. Some died without seeing the revival. Och vissa har till och med dött utan att själv få se väckelsen. Now that the revival is here, Och nu när väckelsen är här we should hold on to it. så måste vi hålla fast vid det. We should not just take the word revival. Vi ska inte bara ta ordet väckelse. The Lord said we should hold on to the revival. Men vi ska hålla fast vid det, hålla kvar det. Hallelujah. Halleluja. There is a scripture I want us to look at before we move forward. Jag ska läsa ett bibelord här innan vi fortsätter. The book of Numbers, chapter 9, Fjärde Mosebok, kapitel 9, from verse 17. vers 17. It says, and when the cloud was taken up from the tabernacles, Och när molnet togs upp från tabernaklet. maybe you have your own I Bible. don't have it. Okay. We can just go with the English. You can read this. Okay. And when the cloud was taken up from the tabernacle, then after that the children of Israel journeyed, and in the place where the cloud was abode, there the children of Israel pitched their tent. Verse 18. At the commandment of the Lord the children of Israel journeyed, and at the commandment of the Lord they pitched. As long as the cloud abode upon the tabernacles, they rest in your tent. Verse 19. And when the cloud tarried long upon the tabernacles many days, then the children of Israel kept the charge of the Lord and journeyed not. Verse 20. And so it was when the cloud was a few days upon the tabernacle. According to the commandment of the Lord, they abode in their tent, and according to the commandment of the Lord, they journeyed. Verse 21. And so it was when the cloud abode from
even unto the morning, and that the cloud was taken up in the morning, then they shall journey. Whether it was by day or by night that the cloud was taken up, they journeyed. Now, verse 22. Whether it was 2 days or a month or a year that the cloud tarries upon the tabernacles, remain thereon, the children of Israel abode in their tent and journey not. But when it was taken up, they journeyed. The last verse is verse 23. It says, at the commandment of the Lord they rested in their tent, and at the commandment of the Lord they journeyed. They kept the charge of the Lord at the commandment of the Lord by the hand of Moses. Now, I have to read all the word because this is the word the Lord gave me for us. Därför läste hela det här ordet om hur molnet leder Israels folk genom öknen. De följer hela tiden det här molnet. Det är viktigt att jag läste hela det. There is three things the Lord wants us to understand about revival. Så det är tre saker som Gud vill att vi ska förstå vad det gäller ordet väckelse. Especially from this verse we have read. Från det här bibelordet som jag läst. The first thing the Bible says, when the cloud move, Israelites rest, take their belongings and move. Ja. Så det första saken, när det här molnet stiger upp så packar israeliterna ihop sina tält och allting och så följer de efter molnet. Means physically the cloud was upon them. Det är fysiskt, alltså de såg ett moln fysiskt och de gick efter molnet. Over 3 million people saw the cloud. Över 3 miljoner människor såg det här molnet. So when the cloud moved, every one of them saw the cloud and they moved with the cloud. Och alla såg det här och gick med molnet. The second thing we need to understand from this verse, Det andra som vi behöver förstå från det här bibelordet, whenever the cloud moves, när ett sånt här moln rör sig, wherever the cloud is going, vart än molnet går, there goes. så ska vi gå efter det. And the third thing we need to understand from this verse we have seen, Det tredje som vi behöver förstå av det här som jag läst, if the cloud stays in a place for a year, om det här molnet stannar ett tag, ett år till exempel, they have no choice but to wait for a year. så behöver de vänta där ett år. If the cloud waits for a day, Om molnet stannar bara en dag, they have to wait for a day. får de bara vänta en dag. And the Bible says when the cloud stands in the morning, Och Bibeln säger när molnet står still på morgonen, and in the evening the cloud started moving, they take their things and begin to move. ja, och de kan bli samma dag liksom, när på kvällen och molnet börjar röra sig. Då är det bara att packa ihop och köra vidare. That cloud the Lord spoke to me is the revival that is over this nation. Så det är det här molnet som är över den här nationen. He said that same cloud is upon this nation. Så det här molnet finns här. And that same cloud is a particular angel sent forth in this nation. Och det här molnet representerar en ängel som är speciellt utsänd till den här nationen. For the revival which is here. För den här väckelsen som är här. Now, I want to explain something, brothers and sisters. Jag vill förklara någonting nu, bröder och systrar. We know that this revival is important to us. Vi vet att den här väckelsen är viktig för oss. If this revival pass us by, Om den här väckelsen försvinner, something worse will befall this nation. så kommer det bli något mycket, mycket värre. So we need to hold fast to this revival. Så det är därför vi behöver hålla fast vid det här. We need to run with this revival. Vi måste springa med den. Whenever the cloud stays, När molnet stannar kvar, we should stay. så ska vi stanna. Now, I want to give a specific example. Jag ska ge ett specifikt exempel på det här. Each and every one of us has the Holy Spirit within us. Alla vi som tror har den helige Ande inom oss. And the Holy Spirit reveals to you what God has for you. Så den helige Ande visar dig vad Gud vill att du ska göra. If you belong to Kingdom Chapel, Om du tillhör Kingdom Chapel, and the Lord says stay in Kingdom Chapel for 10 years, och Gud säger stanna kvar i Kingdom Chapel i 10 år.
that is the cloud for you. då är det ditt mål som du ska följa. If in your personal walk with God, Om det är din personliga väg med Gud, God tells you stay in this place for 2 days. Gud säger till dig, stanna i den här platsen 2 dagar. You have to stay there for 2 days. Så det är 2 dagar där du ska stanna. So this cloud I'm talking about, Så det här molnet som jag pratar om, do not only think it's about the church, handlar inte bara om kyrkan. because revival simply means För väckelse betyder helt enkelt, it is God's people coming to their true purpose and nature. det är Guds folk kommer in i sin rätta kallelse och det han vill att de ska göra. So revival is not people falling down everywhere or people shouting. Det handlar inte bara liksom att folk ska börja skrika och ramla omkull och sånt. Where I'm coming from, Africa, they do that all the time. I Afrika där jag kommer från så det händer hela tiden. That's not revival. Men inte det som är det viktiga. Revival simply means you becoming what God wants you to be. Det betyder egentligen att du blir och gör i hela ditt liv det Gud vill att du ska göra. Revival simply means a nation being born by God. Det betyder en nation som blir född av Guds ande. All what is happening in our nation today, the nation Sweden, Allt det som händer i den här nationen vi är i Sverige, the solution is not the politics. det är inte politiker som kan lösa det här. It's not the police. Inte polisen heller kan lösa det. God has given us the solution. Det är Gud som har gett oss The revival. väckelse. Revival simply means God taking over the nation for His glory. Gud tar över nationen för hans ära. We all are called into this. Och vi alla är kallade in i det här. Now, before Moses went back to Egypt, Innan Moses gick tillbaks till Egypten he encountered the Lord in the burning bush. så fick han se Gud i den brinnande busken. And the Lord sent him back to set free of the Israelites that were in Egypt, in bondage. Och Gud skickade tillbaks honom till Egypten, till israeliterna som där var slavar. Those who have been praying for the nation of Sweden, Så de som har bett för Sveriges nation, it's because they understood that they were in bondage. för att de förstår att vi är slavar också på vårt sätt här. Where there is no revival, where there is no God, is bondage. Och där det inte finns väckelse eller Guds närvaro, där är det slaveri. We have cried to the Lord for revival because we are in bondage. Vi har bett till Gud om väckelse för att vi känner att vi är slavar. And now, God has sent forth His word to us. Nu har Gud skickat sitt ord till oss. He has sent forth word to bring revival so that we all may come out from bondage. Han har skickat ord som ska göra väckelse så att vi kommer ut ur det här slaveriet. So what did the Israelites did to came out of bondage? Så precis på samma sätt som israeliterna kom ur det här slaveriet. It's the place where the church in Sweden is. Ja, Sveriges kyrka, de som har varit det har blivit tyvärr då slaveri. As Moses came to Egypt to set the Israelites free, precis på samma sätt som Moses kom till Egypten för att sätta israeliterna fria. I tell you this day by the name of the Lord, our brother who came yesterday is a sign of Moses to Egypt, sent back to Egypt to set people free. Ja. Och det som hände när Lars kom igår är ett tecken på samma sak, att Moses kommer för att sätta folket fria. You might not see what God did, Du kanske inte direkt förstår vad Gud gjorde igår. but he is a sign that God have sent forth Moses. Not only him, but there are many sent all over Sweden. Ja. Och han är ett tecken, men det finns också många andra, på att Gud har skickat olika Moses gestalter över hela Sverige. He came because of the revival. Han kom precis av väckelsen, orsaken. Moses came because Israelites need to be revived and come out of Egypt. För Moses kom också för att israeliterna behövde väckelse och de behövde komma ur det här slaveriet. Exodus chapter 12 tells us something very important. Andra Moseboken kapitel 12 säger oss något viktigt.